skarpe langt om her ud. Det kunne
Och med Max Englund då som är... Ja, så får vi nog en längre paus där. Gå ner och kolla så Mårten mår bra i alla fall. Ja, så det är kul. Ja, där har vi starten iväg. Ja, vem kan vara det? Ja, det går ju bilar på tvären och rakt fram. Men det är väl Viborg som tar starten. Och så har vi starten med 9 då. Bengt-Åke Nilsson som åkte på rundvall. Men starten mot 9, Matti Viborg. Han åkte rakt ut i vallen. Han kommer inte ihåg att banan svängde. Men i täten har vi en liten bil då. Ska inte räkna alla fingrarna på handen när man räknar varven. Det blir mer än 3 varv. Ja, så och så rullar vi. Och det är gul flagg ute idag. Och vi bor på... Gajman tar det på varv. Linus Kvist. Vem kommer in på tredje plats? Eller Emma Paolo. Och Emma gör ju en sån hopp. Titta på tid där. Och går det med hopp? Nej då. Alexander Tybe. Han håller sin tredje plats. Kan det vara så att Emma Paolos bil sackar ihop riktigt? Hon stötte i vallen lite väl hårt. Så jag tror hela framvagnen rasade ihop på bilen. På en fjärde plats då. I alla fall i starten. Sen har vi Tate som brukar åka upp sig med den här framhjulsdrivna knuffarsabeln. Och det är väl Jon Fransén som går upp i ledningen. Jajamensan. Jon Fransén från Lessebo. Som blir hårt uppfattad direkt med spiketornet. Och sen smäller det som FAN här nedanför spiketornet. Och det är start nummer 100 då. Mats Gran, back som går upp på en annan plats. Tate står på tredje plats. Men han startar med 96 och ramlar ner till en fjärdeplatsrojsare. Rönngren. Vi startar i väg. Ja, så har vi bilar uppe i vallen. Det går inte att köra. Så har vi 3 bilar med det. Nej, ja, vi har en byskog. Vi har Marcus Hansson i täten i alla fall. Det är en byskog. Hade en byskog i täten. Men nej, han försvann. Upp i vallen där. Och då har vi precis som Kastion åker där. Hansson är iväg. Rundat stora stenen. Nu blir det fighting på väg tillbaka mot mål. Marcus är den som hittar till skottet. Och sliter sönder hela fjärde benet. Aj, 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 aj. Och Lidon kör rakt in i den också. Men Marcus Hansson skjutpinnar för Lidon. Åberg försöker ta sig in i mål. Jävlar vilken satsning han gjorde. Kom in i mål. Det där fixar du och farsan. Den här sackade på sista metrarna. Han försöker på insidan och utsidan. Tappar i kontrollen men reder ut igen. Jan-Olof Stuesson in och plockar 7 poäng för Jim. Rundstenar. Går de i alla fall. Det är ut som att falla kör rakt fram upp i vallen och ner igen. Men in mot mål och 7 poäng. Går Daniel före då. Nej, jag höll på att få med Eriksson. Men han fick en liten puff utav Bollskott. Men vi ska upp på en annan plats. Då ska nog plocka 5 poäng för Frallan. Johan Fransson. Se om de kommer upp, ja, men det gjorde han. Och bilden är hel och det tycker Felix Karlsson är. Paul Johansson. Så får vi se vilka de andra kan vara. Och det är Rickard Olsson i alla fall. Och han tar ju starten i alla fall. Holstan tappar ju fullständigt. Så har vi 2 bilar på tvären. Och så har vi Mastan upp i täten för Holst. Som hade en fruktansvärt misslyckad start. Men han kör ju på alla håll utom det hållet de ska. Tobias Holstad verkar ha problem med växellådorna och få ge upp. Då är det nummer 4 som är på en andra plats. Och det är Fred Eriksson från Ljungby, Team BBG. Och så är Rickard Olsson på en tredje plats. Tobias Holstad. Där har vi starten iväg. Det gnisslar lite i däcken. Det är Hanna Strömholm som plockar upp och tar täten då före Mattinsson i sin lilla svarta Toyota då. Som får en riktig palla och tväråkning av start nummer 30. Som är Håkan Johansson ifrån Lessebo. Han byggde om hela Saben där nedanför spiketornet medan Mattisson står kvar här nedanför spiketornet. Men han kommer i alla fall igång igen. Men det är Hanna Strömholm i täten. Ifrån Tommelille tog upp täten och började fightas om detta. Bergqvisten på den andra plats då.
Och Bergqvist den nio tvåhjular. Bergqvist tvåhjular genom Vi har den gröna lampan där och det är väl Fransén som plockar med någon marginell millimeter före då Einarsson. Här kommer vi fighten så med Fransén och Einarsson. Och så har vi Runesson. Och sen har vi Stiftel. Före Micke Löfgren. Och så har vi Stiftel på sidan. Nere vid, nedanför spiketornet. Vi springer ut och kollar. Andreas Johansson. Bengt Karlan håller sin annan fram. Då tar nummer 20 Fredrik Persson från Ätsveda. Och så har vi en liten knasvändning här nedanför vattenhålet då genom att Mattias Nilsson blev stående. Det är så att Uri Ljungdal uppe på en fjärdeplats. Ja, Mattias Nilsson går igång till Masta. Nej, inte riktigt sådär jättelångt kommer han inte med ner. Anton Granback i ledningen före Felix Karlsson. Vi ska se om Felix Karlsson försöker få in sig. Bara pang, så är det bara att han förbi. Och den som blev straffad på det är 416 Linus Jensen ifrån Lessebo som fastnar ut i vallen. Och så rullar Strömmor! En riktig fackmurfa, kan du få komma in den igen? Och det är nästan att fastna ut av vallen. Den är gottenhållet! Kom igen nu Tobias! Det är bland halsar, Marcus Åberg runt. Hjulet hänger bara kvar i bromsslangen nu, så se upp nu funktionären när du släpper, för då kan du få bra fart. Robin Mattsson står kvar där uppe i vallen. Men i alla fall, start nummer två tog en annan tredjeplats då, Anders Eriksson. Likaså för BBG Racing Team. Men han backar i mål. Här är glada. Nu tycker vi en applåd. Lyselagsbarn. Marcus Karlsson i ledningen. Vår egen 40-åring här i Lessebo. Och Fransén hemma här på. Han åker baklänges. Han vill ju upp på en tredje plats i alla fall, för David har en del poäng sen tidigare idag. Så har han Johansson, nu har han 12 minuter. Och så ser han på insidan och lilla flyger. Han är galen, han går förbi. Han är för bara tredje plats. Marcus Karlsson i ledningen, 40-åringen idag. Och nu på femte plats idag i Marcus Karlsson. 7 poäng till sina tidigare 12. Han är en hel del poäng i 19. Lika så för David, han får en 5 till sina 12. Och det är 17 fina. Och så har vi Masta-åkaren på tredje plats, Paul Johansson. En tredje, så har vi Tattes på fjärde. Och så har vi Benny Ljungdahl uppe i vallen. Och så har vi Rickard Olsson utanför där vid. Och så har vi Rickard Olsson där. Går det inte, Håkan Olsson får ett fem. Riktig pussmörk av Reina Fack. Han har fått en flagg där. Mikael Stiftel 8, Dennis Berggren 4, Anders Persson, och starten har gått. Och Tobias Johansson, och där har vi ju Kim som saknade sig förra hitet. Och det är Kim som tar starten före Strömholm.
Startnummer 28 på tredje plats och det är ingen annan än Axel Blomvik. Och sen har vi gått ut, fattar det gamla vägen av Östern. Jag bara väntar på att de ska göra på stan och andra. Ove är tillbaka! Ove blir straffad utav Lalle Lundgren och Lundgren Faxen. Han bara avvaktade någonting där. Ett varv kvar. Men nu är det en stor och det är Anders Johansson. Ifrån Jönköping. Full poängare tidigare idag. Nu är han avvaktat i sådana små spruttar om tredje och fjärde platsen. Ja, så har vi lite baklängesåkning där nere på... Och Alexander Burskog, tre pinnar. Och där har vi starten iväg. Ja, det knuffas och buffas lite väl mycket. Och det är ju Marcus Åberg Karlskrona. Och han tar starten. Och så får han en riktigt tätta kassa nedanför. Och sen har vi fem bilar. Och det är Tom Nyberg! Tom Nyberg får ryd för ledningen. Vad händer där, Marcus? Vi har bara en bil på banan och där kommer ja, det var Alexander Byskog som kom loss. Och då har vi bara fyra bilar kvar här nere. Jag vet inte om vi ska göra om det här eller göra om det rätt eller inte vi göra. Det låter vi dem avgöra i tävlingsledningen. Vi har röd flagga uppe, det var ett litet beslut tycker jag. Och det betyder att vi ska köra om det hitet. Om inte... Ja, vi måste alla stanna lite. Så vi får lite... Få loss lite bilar. Sen är Paolo, han är... Men nu ska vi titta på honom efter bromsen, nu flyger. Ja, där är du Joel Hult. Där får du bekänna färg lite, va? Ja, jättesnyggt gjort om vi i alla fall lite efter. Ja, ut på sista varvet är det väl då. Och David Paolo. I ledningen i hit nummer 56. Ja, där kommer Joel Hult, attack! Ja, fem på jägarna där. Ja, de ligger jämtsidigt upp på stora stenen. Men det är Joel Hult på backa tillbaka. David Paolo, han gav inte en meter! Vilken åkning! Ja, där har 416 då. Tagit sig förbi Sigrid och Sigrid är på fjärde plats nu då. I ledningen David Paolo, 7 poäng i sikte och målflaggan börjar vifta där. Lika väl som hans känslor stiger i bilen och 7 poäng. Bara då Byskog. Kan Byskog börja närma sig, han tappar lite igen. Då börjar han fälla ner gaspedalen. Ja, så har vi Byskog ute. Bygger om ett alternativ på. Det är okej, men den funkar att släppas iväg om någon sekund och den har vi iväg där. Ja, vi har ju en Fransén som är uppe då och sen har vi en Filip och sen har vi en Tatis och sen har vi en Filip i Wallö och sen har vi Mattias Lindqvist upp i ledningen och sen har vi Mattias Lindqvist som Klares och sen har vi Mattias Lindqvist på CS och sen har vi Magnus Tatis upp i ledningen och sen har vi Fransén på tredje platsen och Filip i Wallö. Ja, jädra nog. Ja, han är startat för det. Ja, han är ju Lindqvist. Det är precis som att gå upp i kanalen. Det är en jävla del. Och där ska man ligga där. Ja, tack. Ja, han har skadat mig att bil också. Så det gäller ju att visa att den bilen går att åka med. Och så går man in i målslängen och försöker vi insidan när Magnus Tartus håller tillbaka. Ut på tredje varvet. Ja, Mattias. Ja, de byggs om hela Rindvallas bakdel och de går in i målsvängen första gången och det är vilka i alla fall i. Och här har vi då förstås Andreas Johansson som försöker köra om på utsidan och han får ju med sig TH in på innebanan och då har vi ju hälsat hej då till TH. Rindvalla i ledningen före Andreas Johansson. Johan Jeppsson har givit upp. Micke Lundin vill ju klättra upp. Han fick ju en liten puff upp i starten. Men där kommer ju Johan Jeppsson på insidan.
på Andreas. Och så vänder vi runt på Rintala och så har vi en ny ledning. En ny ledare. Och en fjärde plats. Grattis och välkommen tillbaka, Micke Lundin på en andra plats. Så då har vi ju tummen upp och vi väntar bara på starten. Den har vi där. Är det Dennis och Marcus som står? Nej, Dennis, eller vad säger jag? Femhållsbilden raserar ju på startrakan. Så det är Marcus Hansson före Joel Hult som åker ut i vallet. Det är Paolo på andra. Det är Ristig på tredje. Och Hult är på en fjärde. Och Lidholm på en femte. Han tittar lite på Strömholms bil där, vad det kan. Ristig verkar ha något klart med bilen. Ja, det ser ut som att vänster framben är lite här och där. Eller är det växlarna som har kastat in handduken? Nej, det är bara... Och så rullar David Paolo! Och medan han står på näsan så gör de andra om. Ja! Akta er nu, funkisar! Vi har tagit sig förbi Alexander Ristig som ligger uppe vid stora steget. Och nu kommer ettan och tvåan. Och så kör de tvåan! Alexander Ristig gör upp i vallen. Och då klatschar ju Hansson rakt in i honom. Men bilen håller! Men en halv meter kortare! Och jävlar vad det ryker på Paulus bil! Men fem bilar i A-finalen! Och starten är iväg, och det är väl Lillfolkan ihop med Dennis Strömholm som tappar starten direkt. Nej, har det gör han. Och det är Sturesson som går upp i ledningen medan Kim blev tvärvänd och misshandlad riktigt ordentligt. Före Marcus Karlsson, 40-åringen idag, på en annan plats. Björn Damberg, Dennis Strömholm på en annan fjärde plats. Och så var det bara fyra. Fyran och man kan se om det kommer att hända. Ja, Kim, är det bra att stå här och kolla? Och så har vi en flagga och det är svartflagg på. Är det på Dennis då? Eller? Ja, ja.